Ja, då var vi inne på en ny vecka. Och det har inte onsdag. Ut och åker distans. Och det snöar. Och är även minusgrader. Och för en gångs skull, eller för första gången på en månad egentligen, så ser prognoserna rätt lovande ut här faktiskt. Vi hoppas att vintern gör en liten comeback. Dock gör det här snöfallet att det blir lite kämpigt att åka. Jobbet muskulärt, för kämpa för varje meter. Och det är jobbigt att hålla tekniken. Men jag tänker inte klaga. Jag är rätt less på det här mildvädret som har varit här nu. Jag längtar efter kallt för. Så jag hoppas på att det kommer etablera sig nu. Och vi kommer börja med att njuta av snöfallet här. Ett distanspass. 2,5 timme. Skate. Välkomna hit. Då klockan är 16:30 på onsdag eftermiddag här. Och är rätt lugnt i butiken. Så nu håller jag på att faktiskt valla igenom hyrskidorna. Och försöka hålla rent här. Bara för det upptäckte jag nu att jag har missat 2 hyrpjäxor. 2 par. Får vi lösa också. Lite små fixar där. Det är det, va? Det är det. Ja, det har hunnit bli kväll här. Det är fredag. Och bilderna ni såg alldeles nyss var från morgonens distanspass. Jag var ute och körde 3 timmar. Och väggade rätt duktigt faktiskt. Vid hur länge hade jag åkt? 2.15, 2.30 ungefär. Det blev drygt 3 timmar till och med. För... jag började kika på klockan på slutet och började knapra in på 1000 timmar. 1000 höjdmeter såklart. Och
ja, gnetade faktiskt upp i det. Så tog hon precis över så att det blev fyrsiffrigt antal höjdmeter. Och sen tog hon mig hem. Så det blev totalt 3 timmar och 7 minuter. Började åka med Konrad och hade sen lite sällskap av Patrik också där på slutet. Så det gjorde det enklare. Gött frukten som långtur, även om det var lite svårt med fästet idag. Men ja. Strul lite med klasska tekniken just nu faktiskt. Jag vet inte vad det beror på. Men jag har varit duktig och trött här under dagen. Efter det. Mest bara legat och halvsovit hela tiden efter lunch här. Nu är det egentligen dags att ladda om för en jobbhelg här. Och jag har inte så mycket mer att säga just nu. Så jag tror jag tar och gör så att jag stänger fredagen och så hoppar vi vidare i veckan. Ja, söndag förmiddag. Och så blir det nog snabbt intervallpass här innan. Innan det är dags att gå och knäga lite på stadionbutiken. Ett sent gött att jag kommer lite snö. Jag var bra less på att snurra på konstsnö bara. Även om det är precis det jag ska göra nu hur den här kör intervallen. Men. Det blir i alla fall lite 2-minutare. 1-minutare med fokus på hög intensitet. Explosivitet. Ska det nog bli bra. Tror jag. Då kör jag på det. Bara dra igång här. Jag ligger efter tidsschemat. Klockan är 6. Oj. Klockan är 6 söndag kväll. Vi drog iväg. Jag har i alla fall varit och jobbat här under dagen och tränat efter det. Var en timme drygt. Lungskate ska jogga hem i maklig takt. Men ja. Batteriet på GoPro tog slut förut så det blev inte så mycket mer än det som jag fick filmat där. Skapligt pass, även om jag inte riktigt satte tekniken, tyvärr. Det är ganska spänningsnivå, men jag behöver nog lite mer sån överfart. Så det blir bara att försöka köra det till veckan här. Hoppas att det är utslag i Lycksele om 2 veckor. Men ja, det är lite av en mellanvecka. För att träna på lite grann. Försöka hålla det stadigt balanserat i alla fall. Så ganska ospännande vecka egentligen. Men hoppas att det ska ge resultat framöver här. Huvudgrejen med den här veckan är att vintern återkommit. Vilket gläder mig djupt. Så ser fram emot en ny vintervecka. Det ser lovande ut i alla fall. Vi säger så för nu. Tackar för den här vloggen och så ja, ses vi nästa vecka.